Anders. Anders? Ja. Anders i Sollentuna. Aha. Du skojar med mig. Ja, jag ska. Skriver så här. Hur gör lokförare när de måste gå på toa? Ola ringde till SJ. Välkommen till SJ. En lokförare. Ska vi prata med en lokförare? En lokförare. En som för loken. Ja. De kommer inte jag i kontakt med här så. Utan jag tar det via vår presstjänst. Okej. Okay. Varsågod. Mm. Nu är jag ringer från ett radioprogram som inte så funkade, som brukar gå i P3. Jaha. Och jag har en fråga till dig egentligen, till en lokförare. Okej. Okay. Men har ni någon lokförare där i fikarummet då? Nej, jag har ju inte det. Jag kanske kan ta frågan och se jag hittar ett svar på det. Hur gör lokförarna när de måste gå på toa? Okej. Okay. Stannar de tåget och uträttar sina behov i skogen eller ber de konduktören att hålla i spakarna medan han springer bak på toaletten? Okej. Okay. Eller hur gör de? Ibland kör man ju i 6-7 timmar i sträck. Ja, men de har ju stationer de stannar på. Och då kutar de av liksom? Ja. Var kutar de in i stationshuset? Nej, eller ställer sig på bakom tåget. Och på andra sidan från plattformen. Och pinkar där? Eller är det någon liten mugg eller något sånt där? I en mugg? Men de håller sig. Herregud. Okej. Så funkar det. De håller sig. Så enkelt är det. Raka besked från SJ. Stopp. Håll upp. Är vi verkligen säkra på att den här i och för sig hjälpsamma tjejen verkligen vet vad hon pratar om? Ja. Nej. Nej, hon har nämligen inte den blekaste aning om vad hon pratar om. Det är bara det att hon arbetar på presstjänst och en presstjänsts uppgift är väldigt klart definierad. Man ska lämna uppgifter. Och det gör hon ju faktiskt. Men vi ska ta och lyssna på slutet av det här inslaget igen. Och nu vill jag att vi alla tänker. Den här tjejen har inte en aning om vad lokförare kissar. Och vad hon försöker och lyckas komma upp med 3 svar. Vi ska lyssna igen här. Men de har ju stationer de stannar på. Och då kutar de av liksom? Ja. Var kutar de in stationshuset? Nej, eller ställer sig på bakom tåget. Och på andra sidan från plattformen. Och pinkar där? Eller är det någon liten mugg eller något sånt där? I en mugg? Men de håller sig. Herregud. Är du förare av ett lok och kissar i en mugg? Skriv, men glöm inte att skriva mugg i subjektraden. Så här skriver Nisse i Glimåkra. Mm. När jag var liten så skickade jag brev till SJ och undrade angående det här med kissfrågan och lokförarna. Mm. Jag fick ett skriftligt svar. Mm. Håll i er. Man får kissa före och efter det att man kört loket. Det är inte så jobbigt för man kör inte så långa sträckor. Linnea skriver så här. Jag undrar om man kan lukta upp en lukt. Alltså om man kan lukta på en sak så mycket att lukten tar slut. Ola Snoken Norén har lagt näsan i blöt och snitit ur sig det här spännande svaret. Hallå Mats. Hej Mats, det här är Ola Norén. Ja, hej. Vad jobbar du som Mats? Jag jobbar som luktforskare skulle man kunna säga. Jag är alltså docent för psykologi på institution av psykologi på Uppsala universitet. Kan man lukta upp en lukt? Okej. Okay. Ja, det är inte så sannolikt att man kan det, men i princip skulle man kunna det. Man har en liten, om man fyller en liten påse va, med en lukt, så skulle man kunna suga i sig hela den påsen. Innehåll va? Och på det sättet lukta upp en lukt. Men i naturliga situationer så tror jag att det är svårt att göra det. Alltså att rosen avger doft i en viss takt. Och den kan inte du påverka i någon högre grad. Ah, okay. Så vad det handlar om är att man ska ju byta ut den luft som luktar. Va? Och då kan man ju då tänka sig att man kan göra det genom att suga i sig den. Och sen då fastnar lite doftämnen i en slemhinnor. Men sen när man andas ut igen, va, då följer man med ut de stora flertalet av de här molekylerna. Så det är en väldigt ineffektiv metod. Så att jag skulle vilja rekommendera alla som funderar på detta att välja en annan metod. Va? Där man ventilerar bort istället. Men man skulle kunna säga att i princip är det möjligt med ett idogt arbete.
Så, chiketik funkar det. Man kan alltså lukta upp en lukt. Det vill säga lukta så mycket på något att lukten tar slut. Ankan, ja. Är inte det fantastiskt? Det är ju makalöst. Ja. Men är lukt små partiklar av det som luktar? Och om kan man då lukta bort en hel ros till exempel? Mm. Och om då lukt är små partiklar av det som luktar, är då en fis små bitar som man då andas in? Vet du svaren? Skriv till petrefunka@sr.se. Mm. Isabel i Mundal påstod i ett brev som landade hos oss här att det lyser om klistret på vissa återförslutbara kuvert. Krams, trodde jag. Det lyser om klistret? Ja, precis. Men jag har själv testat mås. Jag gick in i ett mörkt rum här och fipplade med kuvert. Och det lyser. Prova gärna det. Ola har i vilket fall ringt Sveriges mesta kuvertstad, Oskarshamn. Hej. Hej, Ola heter jag. Jaha. Tjena mås. Hej. Du, jag ringer för ett radioprogram som heter Så funkar det. Jaha. Jag tänkte läsa upp ett mejl som vi har fått in till det här radioprogrammet. Ja. Hej, så funkar det. Ibland får man kuvert med lim som går att återförsluta. Om man öppnar dessa när det är mörkt så lyser det med ett blått sken. Varför blir det så här? Vad är det som lyser? Det är Isabel i Mölndal som undrar. Jaha. Det där var inte så länge sedan vi hörde talas om faktiskt. Men vad sjutton var det berodde på? Tyvärr så har jag ingen att fråga just nu. När tror du de kommer hem då? Nej, de är här i huset. Men okay. Inte på plats just nu. Kan du ringa lite senare? Ja, det kan du göra. Va? Ska jag ta reda på det under tiden? Ja, vad schysst. Jag ringer om en stund då. Okej. Okay. Schysst. Hej. Hej. The work you do is to pay slavery. You sell your hours at some factory. Ja, det gör jag. Ja, ett ögonblick. En kuvertexpert. Ja, precis. Mm-hmm. Ja, ett ögonblick. Okej. Okay. Ja, hej du, hej du. Tjena mossen. Då har jag kollat. Och min chef säger att det är statisk elektricitet det beror på. Jag har ingen, vad heter det? Fysiolog eller på sig. Fysik eller kemi, det kan jag inte så mycket om. Men det finns väl kanske någonting som gör att det blixtrar till. Ja, just det. Det kan ju göra det. Tror du man kan utvinna någon energi av det? Nej, det tror jag inte. Inte så mycket? Det är så lite. Så det tror jag inte. Men ska man ha ett jättestort kuvert så? Ja, just precis. Typ några 100 meter? Ja, just det. Nej, så det tror jag inte på. Så funkar det. Ja, och nej kan man väl säga. Nu fick vi där ett svar. Jag vet inte, vi fick två möjliga förklaringar, Måns, eller vad säger du? Ja. Ett, statisk elektricitet. Nu är inte jag heller någon fysiolog, eller vad man ska säga, men... Så Ola har skissat på en modell på en ficklampa som man kan bygga av kuvert och den kommer på nätet någon gång under veckan. Så funkar det. I P3. Mm. Nu är det tyvärr dags för det här. Förra veckans fel. Jag trodde länge att det var med kuvert som lyser som det var med de här bilderna som skulle träda fram under massa prickar i Aftonbladets bilagor. Det vill säga ingen med gott samvete kan påstå sig ha sett dem. Men jag visste så att jag hade fel. Det lyser faktiskt om klistret på vissa kuvert och Isabel undrade förra veckan varför. Svaret fick vi av chefen för ett kuvertföretag i Oskarshamn. Och vi fick det via hans receptionist Kerstin. Och jag ska rulla igång här så ska vi höra hur det lät förra veckan. Min chef säger att det är statisk elektricitet det beror på. Statisk elektricitet, och det var uppenbarligen fel. Fel. Micke, Anders, Pocoloco, Paul, Mats med flera har skrivit och påtalat detta. Det rätta svaret heter fosforescens. Chefen sa till Kerstin, som skulle säga till oss,
Och nu blev det fel. Då får vi säga till Kerstin som får meddela chefen och slå honom lite granna på fingrarna. Så funkar det presenterar. Veckans uppföljning av förra veckans fråga. Hej Katrin, det här är Ola Norén från det här radioprogrammet Så funkar det. Ja, hej. Kommer du ihåg, vi pratade just vid förra veckan? Ja. Om det här blåa skenet som kom upp när man rycker i turkuvertet. Just precis. Din chef sa att det var statisk elektricitet. Mm, de hade väl, någon hade påstått det. Ja, vi sa ju det igår, vi fick ju banna och spott och spe, det var det ju absolut inte. Nej. Jag tänkte bara ringa upp och säga vad det är för någonting egentligen. Ja. Så vet ni det ifall någon annan fråga. Ja. Det här fenomenet, va? Ja. Beror på fosforescens. Som innebär att en molekyl sänder ut ljus. Jaha. Och att den sänder ut ljus beror på att den blivit exciterad. Det vill säga att den har fått mer energi än vad den har i grundtillståndet. Jaha. Och energin blir till då när man sliter upp kuvert och limmolekylerna skiljs åt. Jaha. Då uppstår det här fosforescens. Det är ungefär samma sak som fluorescens. Ja. Då vet du får hälsa din chef del. Ja, det ska jag göra då. Det ska jag göra. Ja, det ser man. Det finns mycket. Det kan gå till på många sätt. Så funkar det. Tänk att den här kommer släpande med statisk elektricitet. Ja, just det. Det var ju bara, det hittade han nu på lite. Ja, det gjorde han och då. Ja. Det stämmer det. Ja, tack bra för att du ringde. Och det var Så funkades uppföljning. Håll till godo. Tack. Där gjorde jag fel. Katrin. Katrin, inte Kerstin. Kan vi ta upp nästa vecka, eller hur? Hej, jag ringer från ett radioprogram i P3 som heter Så funkar det. Ja. Och vi har fått en fråga från Tubbe i Malmö. Är våra dörrnycklar som snöflingor alla olika? Eller hur funkar det? Man kan väl inte göra alla lås olika? Finns det någon som har ett assalås exakt likadant som mitt? Hallå? Ja, jag tänker. Ja. Det kan du vara. Det finns en möjlighet. Det finns en liten möjlighet, ja. Okej, så att om jag ta min nyckel och prova kanske hos min granne eller så kan det vara att den passar. Ja, inte riktigt så tätt så att säga. Nyckeln som du har, det är bara en liten potentiell, kanske 1% chans då, högst då, att säga. Att en sån skärning och nyckel som du har kanske finns nere i Malmö eller kanske sitter långt upp i Piteå om man säger så då. Nej, men för jag sitter nämligen nere i Malmö. Så du menar att det kan finnas någon annan här i Malmö också som... Ja, potentiellt så kan det finnas, ja. Jag säger inte att det finns det, men det kan finnas, så säger. Det finns ju olika sorter, om man säger så här. Det finns ju någonting som heter standard då. Du bara går in till en järnhandel så köper du en cylinder från väggen, så säger. Mm. Den har ju ett visst antal kombinationer, så säger då liksom då. Men massa av sådana här saker, det sprider ut kombinationer så vi ser liksom att inte det ska hamna i samma stad, så säger. Okej, men Assa har lite koll på vad de säljer, så de sprider ut dem. Ja, vad jag fattar som det, så ska de ha det. Men det är för jag hade en Saab, och med den nyckeln kunde jag öppna andra Saabar. En gång gick jag in i fel Saab, av misstag. Ja, det känns för Saabar, så säger ju. Hade man lite sliten nyckel och låsen var lite sliten så kunde man gå in i andra bilar. Ja. Billås ska man inte jämföra med dörrlås till lägenheter och villor och sånt. Billåsen är sämre? Ja. Men varför kan de inte göra billås som är lika bra som lägenhetslås? Skulle du krocka någonting så måste du kunna dra upp knappen så bara går du i bilen. Därför så anser du ju liksom inte att det är någon vits att lägga på ner flera tusen kronor på ett just bra billås just för att ingen ska kunna dyrka upp. Och sen så åker man, när du bara tar hammaren så knockar du i rutan av. Jag förstår. Mm, så gjorde du på firmabilen nyligen, så hörde han in på lagningen så säger det. Ah, vad trist. De bara knockade ut och drog upp knappen och så gick in och plockade stereon och så knockade ut så in snabbt som busen så säger. Ja. Tack så mycket för hjälpen. Okej. Hej. Så funkar det. Leve livet, leve kärleken och glädjen. Leve allt grönt och leve våra jord. Så här skriver Ada i Skövdestad.
I framtidsfilmer verkar alla dörrar öppnas med tum och handavtryck. Men vad gör man om man skär sig i fingret och det blir ett R? Kan man då inte komma in, eller måste man liksom programmera om dörren? Nina och Ola har tagit tjuren i svansen och begett sig ut på stan för att bli inlåsta och upplysta. Så funkar det. Träffar en riktig låsmed. Nu är vi med. Nu står vi inne på låsbyrån hos Björne. Ja, visst. Det här är ett väldigt fint, ett gammalt ställe, sa du. Ett gammalt ställe, den är 70 år gammal. Men du har inte haft den hela tiden? Nej, det har jag inte. Jag har haft den i 35 år. 35 år? Har den gått i arv? Den har gått i arv från min far. Så det här är en släkt... grej. Släcklen är det. Fyra viktiga låsmedsfrågor. Har polisen en egen låsmed? Eller slår de alltid in dörrarna? Förr i tiden fanns det något som hette SOS Alarm. Och vi är ju då alltså ett antal låsmedar som är anslutna till det här. Som då kör alltså jouren för polisen. Får du ha ett sånt blåljus på då på revyren? Nej, får jag inte. Kan du inte berätta? Ja, jag kan berätta vid ett tillfälle. Det var inte jag själv, utan det var en kollega till mig som skulle göra en uppdukning på polisens stå ärende. Och helt plötsligt så small det ett stort hål i dörren. Det stod de innanför och sköt med ett stort avsågat hagelgevär på andra sidan. Och det var en hårsmån att han klarade sig. Och då var ju han plötsligt överflödig. Eftersom de liksom dyrkade upp inifrån, skulle man kunna säga. Jag vill in i jobbförrådet och hämta en pallkakel. Fast jag har ingen nyckel. Men man gör inte sådär som man kan se på film då, att man lägger ner nyckeln i en bit vax och sen häller man ner lite metall i den där och så tar man upp och sen filar man, finlirar man lite på det. Alltså det är möjligt, men det är svårt alltså att få det till att passa. Skulle du klara av att göra det om vi säger det var lite äldre lås, typ ett 1800-talslås, om man ett gäng pirater ska fly och trycka det in två eller sen? Det skulle man kunna göra, ja. Det är fullt möjligt. Hur låter det egentligen när man kopierar en nyckel? Sådär. Men hur ser framtidens lås ut egentligen? Kan man tänka sig att det finns lås helt utan kort, eller där man bara går på sin egen kropp som man ser på film med handflator? Och... Det finns alltså idag som till exempel kärnkraftverk, lite industrier som gör lite hemliga tillverkningar och lite så har man då alltså monterat in med både med ögonkontakt och handflata och tumavtryck och fingeravtryck. Och... Vad händer då om man skär sig i handen eller fingret och ska öppna sen? Ja, det händer ingenting. Känner den av det ändå fast jag har ett R där? Ja, ja. Men kan jag göra så på film att jag hugger av någons hand eller hugger av hans huvud eller trycker ut ögat och håller framför den här avläsaren? Funkar? Det är fullt möjligt. Så jag skulle kunna ha ett sånt lås till min lägenhet? Ja då. Jag kommer hem på kvällen och så trycker jag bara tummen mot. Lite och så säger det blipp blipp. Välkommen hem, Nina. Det är fullt möjligt. Nej, men då får man tacka för det. Så funkar det. P3. Chickety Cowow. Har du huggit av någons hand för att komma in på ett kärnkraftverk? Skriv till efterlyst@strix.se. Just det. Vi ska ha lite mer vardagsproblematik här. Varför är inte knapparna på Coca-Cola-automaterna sammanlänkande? Om vi säger att det finns tre knappar med samma dryck och det är slut på den första knappen och slut på den andra, men finns på den tredje. Då finns det ju bevisligen Coca-Cola-burkar i automaten och då är det väl onödigt att ha tre knappar istället för bara en. Patrik i Uppsala. Ja, nu är ju det här public service, så vi vill ju inte gynna vissa kommersiella intressen. Så därför har vi lagt in ett litet pip här och var, om ni undrar varför det piper i det här telefonsamtalet. Ola har alltså ringt en känd läsktillverkare. Teknisk service, Marie. Hejsan Marie, Ola heter jag. Hej. Hejsan. Du vet sådana här Coca-Cola-automater? Mm. Om man har, då brukar de utformas så att det finns en knapp man trycker på. En Coca-Cola-burk. Mm. Sen trycker man på en Coca-Cola-burk och en tredje och en fjärde så här. Ja. Coca-Cola, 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 Coca-Cola. Men ibland är det slut i första och andra, men finns i tredje. Ja.
Varför kan man liksom inte länka samman allihopa så att alla går upp på en? Det är olika fack i maskinen. Ja, just det, det förstår jag. Fast men... det bryr ju inte jag mig om som kund. Liksom. Nej. Utan jag vill ju bara trycka på en av Coca-Cola. Men det, då behöver man ju, alltså då blir det ju en mer avancerad maskin. Och jag tror inte att de har såna datorenheter som styr facken. Det är gjort för att man ska kunna ha fler olika sorter i. Nu styr vi in Coca-Cola mest då naturligtvis. Alltså det var mer Coca-Cola i... Mm. Sen har vi ju andra så Cola Light Lemon, Sprite. Men... Ja, Fanta Exotis, Vilda Bär, Bon Aqua, Tab, Fläder, Fanta Fläder. Så att... Bara Coca-Cola, Coca-Cola. Och ibland Coca-Cola, Coca-Cola, Coca-Cola. Jag tackar så mycket för... Okej. Okay. Tack. Hej. Funkar det. Nu ska vi prata om något helt annat här. Så, här. För just nu så säljer Sara Lövgren från Fame Factory, hon som är tatuerad. Hon säljer mest singlar i Sverige. Oj, oj, oj. Och hennes hitlåt heter Starkare. I en intervju nyligen så sa Sara att texterna är väldigt viktiga för henne. Ja. Och vi ska lyssna på en textrad ur den här låten. Mm. Spetsa öronen nu, Anders. Ja, vet du bär en mask som du tror ingen ser? Ja. Och när du försöker le så ser vi den. Bara mer. Mm. Och hur är det nu med masker, Anders? Hur funkar de? Jag har med mig en mask här. Ja. Den föreställer Michael Jackson, men det är oväsentligt. Ja. För det är maskernas beskaffenhet i allmänhet som jag är ute efter. Ja. Ja. Och jag sätter på mig masken här, Anders. Vänta. Sådär. Sådär, ja. Ser du masken nu, Anders? Ja, det gör jag ju. Ja? Ja. Jag misstänkte det. Och man skulle behöva vara ganska bra bakom flötet och man skulle tro att du inte såg masken nu, eller hur? Ja, ja. Den sitter ju mitt i fejan. Ja, precis. Vi ska lyssna här en gång till. Ja. När du försöker le så ser vi den bara mer. Ja, det är märkligt. Kan det vara så? Ja. Att han har den här masken under huden. Han har satt den under huden. Ja, liksom. Ja, ja, ja. Och att den liksom tittar ut genom munnen när han ler. Den tittar fram. Ja, kan det vara så? Kanske. Jag vet du bär en mask. Mm. Kan det vara så att han inte har masken på sig? Nej. Utan han bara bär omkring på masken. Men så ler han då? Ja, men han kan ha den bakom ryggen. Ja. Och så när han ler så kanske han... åmar kroppen lite och då syns den, jag vet inte. Något sånt. Eller är det någon annan sorts mask? Jaha, kanske en dagmask som han bär omkring på. Ja, och Sara tycker att det är väl inte så tungt. Jag är starkare än du. Jag kan bära en vitläppspyton eller en klipppyton som kan väga upp till 55 kilo. Inger i Örebro skriver så här. Som ni säkert vet så ordnas på olika platser i landet medeltidsveckor, vikingaveckor med mera. Mm. Där människor med stor inlevelse försöker leva som vikingar och medeltida människor i identisk miljö. Det är tidsenliga kläder och tidsenlig mat och tidsenliga aktiviteter. Man bor i tidsenliga bostäder med mera. Men vad pratar man om? Man kan ju inte prata om den nya bilen man har köpt eller den senaste filmen man såg på bio. För det fanns ju varken bil eller bio på den tiden. Vad pratar man om, Anders? Mm. Åsa ringde till Daniel på Styringheim. Ja, det är en svår fråga. Mm-hmm. Det beror ju på hur pass, vad man vill ha för upplevelse av det. Okej. Vill man ha en total upplevelse, då läser man in sig på perioden och lär sig så mycket som möjligt.
så att man inte får fel ämnen så att säga. Nej, okay. Det är ju svårt att prata om tryckta böcker innan boktryckarkonsten uppfanns och sådana saker. Ja, precis. Ja. Men de flesta håller väl sig på en ganska någorlunda avslappnad nivå. Svor man på den tiden? Kan man svära? Det kunde man. Medeltiden. Ja, hur låter en svordom på medeltiden? Ja, historiskt sett så använder man väl inte riktigt samma svordomar som vi har idag. Nej. Vi har ju tappat betydelsen av många av våra svordomar. Mm. I och med att vi är mer och mer sekulariserade. Men omskrivningar för djävulen var ju olika svordomar som användes. Mm. Kan du håle och den onde och tvivale och sådana uttryck. Hin håle? Tvivale. Tvivale. Och vid den onde och sådana uttryck. Mm. Mm. Hin håle, vad kul det var att prata med dig. Ja, tack detsamma. Ja, och tvivale, vad tråkigt det ska bli att lägga på. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Så funkar det. Varför är så många tabletter små, vita och hårda? Ja. Hur får man dem till den konsistensen? Bakar man dem i ugn som kakor eller? Mm. Vad består det hårda och vita av förutom själva medicinen? Mm. Med undrande hälsningar, gurkodlaren. Mm. Och Ola Norén ringde till ett läkemedelsföretag. Välkommen till Färing. Ni har ju läkemedel och sånt va? Ja, det gör vi. Piller och... Ja, fast du har ringt till marknadsbolaget nu. Ah, ja. Vad är det här vita, själva konsistensen i pillret, förutom medicinen? Om du undrar sådana saker får jag be att du ringer till produktionsbolaget. Ah, ja. Vad är det för något? Det är Färing AB. Mm-hmm. Färing AB, god middag. Jag tänkte sedan fråga lite om läkemedel, en grej jag har undrat lite. Jaha, då får du ringa vårt marknadsbolag. De har hand om alla våra produkter. Okej. Okay. Jag skulle ställa en fråga om såna här piller. Ja, det var mig du ringde till alldeles nyss. Jag trodde faktiskt att det var de som producerade som visste vad det innehöll för någonting. Nej, jag hann knappt fråga för jag sa att jag hade en fråga att ställa om piller. Och då så sa hon ring marknadsbolaget. Jag kanske ska ringa tillbaka till henne då. Ja, om du vill ha svar. Nej, jag tycker, ja, kan du göra det? För jag tycker att... Färing, finns det in på forskningsavdelningen? Då får jag be att du ringer vårt kontor i Köpenhamn. Okej. Mm. God dag, det är receptionen. God dag. Jag har en fråga att ställa om piller och sånt. Ja, jag sätter väl upp till mig i avdelningen, Adling. Okej. Okay. Välkommen till telefonsvaren. Intal en meddelelse efter klartonen. Hej, Ola heter jag. Jag skulle fråga lite om piller. Hallå? Hallå? God dag, receptionen. Hej, hej. Det här var Ola Norén igen. Jag blev kopplad till någon telefonsvar. Jag hade en fråga om piller. Ett spörsmål om piller. Jag kan pröva att få in dem upp i deras marketingavdelning för att öppning. Jag förstår inte riktigt. Vad sa du? Jag sätter dig upp in i deras marketingavdelning som måste kan hjälpa dig. Okej. Okay. Okej, okay, gott. Gott nog. Jag har en fråga som jag tänkte ställa om läkemedel, alltså piller och sånt. Ja, det var du som vi har pratat förut, det var två gånger. Gode gud, jag ringde ju Danmark och då kopplade de mig till er. Ja, men vi sitter där. I Danmark? Och så hamnar jag här? Ja. Det här är ju knepigt. Men om du blev hit i alla fall, du skulle, säger de det. Du ville veta vad det vita medlet innehöll i medicinen. Ja, precis. Jag ska fråga en som kan lite mer än jag har. Ett ögonblick, du kan vänta lite. Mm. Agneta, den killen där inte har lite fler gånger. Hallå? Hallå? Okej. Okay. Då kan du göra så här att om du har en patientpass eller om du har internet så kan du gå in och så kan du slå upp en speciell medicin och så finns det en överskrift, alltså en rubrik där allra först som heter deklaration. Mm.
Och där står det precis vad tabletten innehåller. Vad bra, tack så mycket. Mm, tack själv. Hej då. Så funkar det. De vet inte själva. Nej. De vet inte vad den här vita degen är i pillerna. Nej. Den degen fanns där bara. Ja. När de slog upp portarna till fabriken, ja, så låg där en bunke deg. Så måste det vara. Och så har de använt det till detta då. Mm. Problemet är bara när den tar slut. Ja. Du som lyssnar, du kan hjälpa Färing. Ja. Om du vet vad det som inte är medicin, ja, i medicin är. Ja. Så skriv till p3funka@sr.se. Jag tror jag vet vad det vita i pillerna är för något, skriver Martin. Mm. För alla piller smakar illa, så det måste vara ungefär samma som man gör kroppkakor av. För de smakar ju också illa. Mm. Det lutar lite mer åt gissning där, tycker jag. Eller? Jag vet ju inte svaret, så jag vet ju inte om man vet eller om ni... Nej. Apotekare Hanna sitter inne med den här kunskapen. Mm. Det vita i piller är utfyllnadsmedel som till exempel laktos, mjölksocker, mm, eller stärkelse från potatis eller dylikt. Aha. Alltså det är potatispiller. Ja. Eller kanske cellulosa ibland. Ha. För övrigt bakar man inte tabletter, man pressar samman pulverhögen till en kompakt kaka. Vi får ofta jättesvåra frågor till vårt program. En del handlar om vart rymden tar slut. Andra handlar om sånt som meningen med livet. Och det där med meningen med livet är ju jättesvårt att svara på. Man kan ha massor olika teorier, eller hur, Mars? Absolut. En av många teorier jag har, det är att meningen med livet är att hitta sin plats. Aha. Hur vet man då att man har hittat sin plats i tillvaron? Ja, hur vet man det? Jag tror att man märker det. Vi ska nämligen lyssna på ett inslag från Radiosporten. Och då tror jag att alla fattar vad jag menar. Den här killen har nog hittat sin plats i livet. Han är vid sidan av en speedwaybana. Sporten med Speedway. Oj då, nu är vi framme vid grinden då. Nu ska vi se. Oj, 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 vilken spännande hit. Och där går starten då. Det är det slut. Och Brian Kager är först ute. Det är Femetta för bytarna på gång. De är på väg mot en Femetta. Och nu är det svenska mästerskapet mycket, mycket nära för bytarna. Och de får bra. Brian Kager leder ut genom första andra svängen här. Och Dennis är tvåa. Och Roland Danne ligger då. Det finns bakom och sliter, men kan inte riktigt komma i fatt. Roland Danne då, Lars. Det blir svårt på det. Det är mycket, mycket svårt här nu. Och de kör den härliga speedway de kan. De släpar med vänster skon så underbart. De täcker hela banan. Två varv har gått. De är ute nu. In mot sista varvet. Och Dennis får lite res på cykeln, men han tar det så glatt. Han går ut och runt, går in. Kommer in här. Det är ett varv kvar. Bytar på väg mot SM. Ett varv kvar. Och då går in i näst sista kurvan. Brian Kager, Dennis Lövqvist. De är på väg mot golv för bytarna. Hör jublet! Hör jublet! Hör jublet! Att den mannen hade hittat sin mening med livet. Absolut. Speedway. Speedway. Ja.